Susigt ju. Vad säger du, Olle? Är du sugen att se vad vi får för utmaning idag då? Snyggt, Olle. Du är duktig på det med kickningar, känner jag. Du har tekniken. Ja. Men har du tekniken för att kolla på en ny utmaning? Ja, men har jag. Här har du det. Oj. Basefotboll ser ju väldigt intressant ut. Verkligen, jag håller med. Jag är lite sugen på dodgefotboll. Ja. Jag tror vi är för få, dock. Vi behöver ha fler. Ja. Men, ja. Vadå? Bort med den. Så tar vi fram den här rackaren. Oj. Tärningen. Och se vad det blir. Åh, sex. Otroligt. Det betyder alltså Rocket League IRL. What? Golf Car Edition. Intressant. Otroligt. Vi sticker iväg dit nu. Nu är vi alltså här. Och hur är reglerna? Ja, vi kommer alltså sitta i varsin bil. Det är alltså en mot en. Men vi kommer addera en till teammate i varje lag. Så kommer vi välja någon här i produktionsteamet. Jag väljer en och du väljer en. Otroligt. Yes! Och hur får du göra mål? Du får göra mål i stort sett hur du vill. Du får alltså köra in i bollen, försöka göra mål, sträcka ut huvudet och nicka bollen. Du får sparka till bollen. Slå bollen också! Ja, det får jag också göra. Hur jag vill. Men vad du inte får göra är att du får absolut inte gå ur bilen och verkligen... Exakt, man får heller inte plocka upp bollen med händerna. För då får man gult kort och två gula kort. Det är såklart ett rött kort. Så då åker en i laget, i ditt lag då, ut i en minut och vänta. Vad säger du om jag säger först i fem mål vinner? Det är rimligt. Det är väldigt bra. Otroligt. Du får välja någon här i teamet. Ja, exakt. Ja, men han ser sugen ut, William. Och jag tar såklart Micke Ginal, producenten. Så nu kör vi! Ja! Trevligt ju. Hej på dig. Fina tröjor. Lag rött. Ja, vår taktik idag. Hur lyder den? Ja, hur lyder den? Ska man ha en taktik? Eller ska man bara köra? Jag känner att vi måste gå på styrkan, kraft och i någon slags sentimentalhet. Okay. Om du möjligtvis ser ett tillfälle där att där kanske han inte ska satsa 100%. Nej, då skriker jag till. Ja. Ja. Hur känns det? Vänta! Jag börjar kicka, du kör! Vi börjar så? Ja! Det finns ingen mellannivå, det kör ju fort! Taktiken! Vi ska vinna detta. Då kör vi! Otroligt! Otroligt! Kom igen! Så ja! Jajamensan! Den tar vi! Ja! Jajamensan! Backa! Hela vägen, hela vägen, hela vägen! Nu har vi vänt, alltså vi fick ny plan halva nu, så nu, vinden har ju varit emot oss hela tiden. Det finns en viss fördel att ha medvind. Verkligen, medvind också. Otroligt. Men med vind! Med vind! Slang, suckers!
Känns bra. Känns riktigt bra. Kör! Kör! Det här vinner. Nej! Nu får jag göra. Den är död. Nej! Kom. Oh, ja. Håll dig här! Nej, det är då. Det är då. Jag är död då. Kom igen, Olle. Nu. Där! När det är powerplay, smack bara, då gör vi det! Oh, det där! Nej. Ah, nu är han med här igen! Ja! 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 Nej! Ja. Nu har vi vänt! Kör! Backa! Jag har inte bollet! Nej! Rasmus! Lilla handen flyger ut i mål! Rasmus! Ni måste förstå att jag var nära att dö där, det måste ni förstå. Jag ska ju på väg in i stolpen. 4-3 till lag svart. Micke måste hålla koll på det här själv. Fokus nu, Gosse! Ah, kom igen, Micke! Fokus nu! Det är fantastiskt, du klarar här själv alltså. Ni var fega och rädda var ni. Ja, var vi det? Ja, det var ni. Men då vill ni ha något till eller vad är det? Ja, men jag tror att det är det Olle försöker säga här. Men va, så det här innebär alltså att vi kör vidare för att det är så pass kul. Ja, det är väldigt kul. Till 7. Vi kör! Lossa! Fuck med nu! Vem är det? Lossa! Vi gör det! Nej! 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 Okej, ja, grabbar. Det här med minuspoäng, det blir sabotage, det snackar vi om innan. Var vi dumma? Jo, jo, vi tar ett minuspoäng då. Ja. Det är okej, vi tar ett minuspoäng. Nej men oj! 4-3! 4-3! Här, ta varsin. Det är som en present. Det viktigaste är att vi har haft roligt och det viktigaste är att ni har haft roligt. Ja, exakt. Ja, och då får ni absolut inte glömma att gå ner och lämna en like här nere. Glöm inte att lämna en kommentar och kommentera gärna vad ni vill se mer av här på Fotbollsstället. Och absolut glöm inte att prenumerera. Riktigt, eller hur? Nej, jag... Hej då! Missa att du kommer avsnittet av Random Football! Hej då!